Klart. Två. Kör. Invändigt nummer ett, Dahlia Vibb. Här kommer nummer tre, Klasi Nox, och tar över. Tredje häst är nummer sju, Son of Kajsa. Sedan följer nummer fyra, I Hope You Dance, och sex, Uncle Silvio. Galopp för nummer sju, Son of Kajsa. Ur den första kurvan så leder nummer tre, Klasi Nox. Följs närmast av nummer ett, Dahlia Vibb. Utvändigt är favoriten sex, Uncle Silvio. Galopp för nummer fyra, I Hope You Dance. 500 meter, en 18,9. Leder ju tre, Klasi Nox. Diskvalificerad nummer fyra, I Hope You Dance, Kevin Oskarsson. Tre, Klasi Nox, för ett, Dahlia Vibb. Utvändigt är favoriten sex, Uncle Silvio. Andra par utvändigt för nummer nio, Ornella Chiri. Invändigt där finns fem, Go Chiron Go. Sedan har vi nummer två, Forever My Queen, och åtta, Gear Tic Tac. Tre klart. Diskvalificerad nummer sju, Son of Kajsa, Bo Öhrberg. 1000 meter, en 18,3. Vi börjar sista varvet med tre, Klasi Nox i ledning. Utvändigt favoriten sex, Uncle Silvio. Ryggledaren ett, Dahlia Vibb. Andra par utvändigt nio, Ornella Chiri. Sedan i tredje par nummer fem, Go Chiron Go, och åtta, Gear Tic Tac. Avslutade gör nummer två, Forever My Queen. Hästarna ute på sista bortre långsidan, knappt 700 meter från mål. Nummer tre, Klasi Nox leder. Före sex, Uncle Silvio. Sedan är det ett, Dahlia Vibb, och nio, Ornella Chiri. På väg in i sista kurvan då så leder nummer tre, Klasi Nox. Längden före sex, Uncle Silvio. Sedan ett, Dahlia Vibb, nio, Ornella Chiri. Tre, Klasi Nox, drar undan. Sex, Uncle Silvio, hakar på i rygg, och sedan har blivit luckat till övriga. Strax in på upploppet då med tre, Klasi Nox, med sex, Uncle Silvio i rygg. Tre, Klasi Nox, före nummer sex, Uncle Silvio. Tre, Klasi Nox, sticker undan här några längder före sex, Uncle Silvio. Tre, Klasi Nox leder, sex, Uncle Silvio kommer närmare sista biten, men det är allt jämnt. Nummer tre, Klasi Nox.